Hej allesammans och välkommen tillbaka till en ny video med mig. Hej allesammans och idag så ska vi faktiskt hem till Jennifer Bratt som är min granne och hon bor där. Där borta. Lisen är bakom kameran. Super. Och Jennifer och jag ska prova någonting som heter trampa på lappen. Eller någonting sånt. Och jag vet inte direkt vad det går ut på men... Jag tänkte att, att jag får filma mamma så får hon berätta för hon vet mer om det än vad jag gör. Så jag tycker att vi går till henne och så får hon berätta helt enkelt vad det är. Den här övningen som Lias och Jennifer ska göra nu, det går ut på att man lägger en lapp på marken framför hindret. Sen när de rider och kommer galopperande ska de försöka träffa den här lappen när hästen hoppar av från marken. Lycka till! Så, nu har ni fått höra lite vad hoppa på lappen eller vad det nu heter går ut på. Så det som vi ska göra nu är att göra ordning Totte. För jag tänkte köra med Totte. Det här kommer typ bli som en challenge. Jag tror att vi kommer köra typ den som trampar på lappen flest gånger kommer typ vinna. Så jag tror att det här kommer bli riktigt nice. Eller hur Totte? Vad tror du? Ja, jag tror också att han säger att det blir riktigt nice. Så vi ska i alla fall göra ordning Totte så får vi höras när vi är framme hos Jennifer. Jennifer har också en YouTube-kanal så hennes namn står här uppe någonstans. Tjena, tjena. Jag heter Elias och är 14 år och hästen som jag tänkte utmana Jennifer med heter Totte och är 12 år. Så idag blir det D-pony mot D-pony. Okej, den här challengen går till så här. Vi lägger lappar, en så här vanligt A4-papper, framför hinder. Först börjar vi på ett räcke och sen tänker vi ta boxer också. Och grejen med det är att hästarna ska trampa på lappen. Så jag tänker att vi hoppar på räcket 3 gånger var då. Och sen på oxen 2 gånger var. Så det blir 10 stycken språng i den här challengen. Och den som sätter flest tramp på lappen vinner. Vad man vinner vet jag inte. Men man vinner. Äran. Äran låter bra. Skriva bra. Oh my god. Okej, priset är den här och den upprepar. Upprepar det man säger. Så den som vinner, vinner alltså en den här lilla hästen. Och gud vad jobbigt det var att prata samtidigt. Ja, kul. Och Lias är först ut. Så nu kör vi alltså 3 gånger på räcket.
två gånger hoppsen var. Så det blir 10 språng som alla. Ska vi sätta igång den här, va? Ja. Ska jag bara trycka på nu? Ska jag inte ta upp skärmen så jag vet att det funkar? Nej, du behöver inte ta upp skärmen. Jag kan hålla på den. Det där var på, va? Ett poäng till mig. Nu är det alldeles för kanske den här jävla appen. Den jävla hästen. Åh, snyggt. Det gick ju sönder. Det var ett solklart trampa. Ja, det gick sönder till och med. Gick den sönder? Det gick sönder. Till och med ett hovavtryck. Ett poäng till mig! Nej, alltså, måste du filma det med den där då? Ja. Ja, vad duktigt. Så i man också. Vad tyckte du om min segergest då? Snyggt toavtryck. Vad sa du? Jag svalde en mygga. Jag trampade typ på den. Fast du såg inte ut att du var kallad. Jag blev rädd för lappen den här gången. Så nu är ställningen 2 till mig, 1 till Elias. Och nu så ska vi hoppa bort sen. Nej, det ser inte ut som att trampa här. Hörru du. Ser du att de har målkamera? Ja, det där var nog tramp. Det där var solklart tramp. Sorry, Elias. Oj! Men det trampa han. Ja, med bakbenen. Ja, ett poäng till för mig. Jaha, Jennifer. Blir det en omhoppning eller? Omhoppning. Nej, jag får jättestort! Ja! Flytta ut lappen så de måste ta av stort, men de får ta av nära. Ja. Då flyttar vi ut och så får de ta av stort. Ja! Då kör vi långhopp. Då kör vi inte på tre på det. Nej, men kör först en susette typ. Ja, okej. Nu efter det här står det oavgjort, så vi måste ju ha en omhoppning, eller vad du ska säga, en andra fas. Så vi har flyttat ut lappen på oxen, typ ja, men över en halv meter i alla fall. Så nu så ska de få ta stort, för förut låg lappen ganska nära och nu ligger den långt ifrån. Så det här är mycket svårare. Och den som trampar på lappen först, den vinner. Men självklart kör vi lika många gånger. Tänk om vi sätter det på samma nu också. Vi måste ju flytta den här skärmen lite. Ja, eller den får ju med dig då.
blev fail igen. Vänta, förlåt. Vänta, jag ska bara ta Elias här. Det blev ett fail igen. Ska vi stå här uppe nu? Tror inte det. Nej, skönt. Du ska byta lastkapp. Nära skjutningen har det. Det där var så nära. Åh, vad starkt. Det blev en fail en gång till. När hon ska vända upp till vänster, säkert. Kör ni för vän? Ja! Nej. Ja. Hoppsan. Ja, då vann du den där då. Tusan. Ja, ska du komma här och summera lite? Sparat batteriet lite. Tack för att ni kollade på. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera så ses vi i nästa video. Hej då! Hej då!